lite fel i tajmingen på mål. En rejäl propp från Jürgen Sundqvist. Ja, ingen felaktig tackling på något sätt av Jürgen Sundqvist där. Pierre Barbelmer som blir liggande efter den proppen på egen blå från Jürgen Sundqvist. Som uppenbarligen Belmer inte han ser och uppfattar i situationen dök upp där framför honom. Han hade tappat luften där också. Han hade full fart in själv. Och Jörgen Sundqvist är som en sten. Han är inte särskilt muskulös. Men allting sticker ut på den kroppen. Det är ju inte stenar. Så att det är hårt att åka in i honom. Går det för Belmer? Vi hoppas att det inte är någonting allvarligt såklart. Framförallt inte att det är någon skada för huvudet. Utan att Pia tappar luften det handlar om. Här kommer han upp. Han fick en armbågstackling i ansiktet utav Niklas Danielsson i Modo i tidigt i kvartsfinal spelet. Det var borta flera matcher med anledning av det. Och här har han stora bekymmer. Ja, det är så att det finns någon form av självbevarelsedrift att man vill klara sig själv och resa sig upp. Men han är groggy där, helt klart. Nu kommer det. Vad vi tittar på där i den tacklingen, det är det mot huvudet, det är det ena. Och det andra är, använder han armen på något sätt eller är armen mot kroppen? Det är det vi ska titta på när vi ser den där tacklingen. Armen är mot kroppen och det är skulderskyddet som tar upp i ansiktet, så det är en riktig knock. Men träffar tacklingen ansiktet så är det ju en tackling mot huvudet. Checking through the head, otäckt ut när Belmer inte kan... Ja, men jag tycker inte det är någon tackling alls att snacka om för utvisningens del.